listan. Punkt 10-12, ärenden för debatt och avgöranden. Och vi startar med finansutskottets betänkande 15, skärpta åtgärder mot penningtvätt och finansiering av terrorism. Och här går ordet först till Björn Wiechel, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Kammaren har idag att behandla betänkandet Skärpta åtgärder mot penningtvätt och finansiering av terrorism. Jag vill inledningsvis yrka bifall till betänkandet. Det är ett enigt utskott som står bakom betänkandet. Just här så har vi inga meningsskiljaktigheter och det är en styrka. Men det är likväl betydelsefullt att beskriva det arbete som riksdag och regering gör på området. Det aktuella förslaget handlar om ett direktiv från EU som innehåller tillägg till det redan befintliga fjärde penningtvättsdirektivet och som ska föras in i lagen i alla medlemsstater. Riksdag och regering har till uppgift att utforma detta på det sätt som fungerar bäst i Sverige. Det går inte att nog betona vikten av att vi hela tiden arbetar med att bekämpa penningtvätt. Penningtvätt är ett mycket allvarligt brott. Det är både brottsligt i sig och det begås för att dölja annan kriminell verksamhet. Det är pengar som har gått via olaglig handel eller korruption som delas upp och placeras i olika verksamheter eller tillgångar. Sen, någonstans, sker det att en bank godtar att dessa pengar som har sitt ursprung i brottslighet placeras på ett konto hos dem. Varpå de används i nya affärer och placeras i andra banker som tvättade pengar. Pengarna är orättfärdiga värden som någon tillskanskat sig genom att människor har utsatts för orätt, vilket slår mot vanliga arbetare och deras villkor. Och genom att bryta mot rättvisa spelregler, vilket drabbar företag och hela näringar. Penningtvätt är nära kopplat till fusk och skattebrott. Till verksamheter som skadar vår ekonomi och som undergräver våra välfärdssystem. Och det fräter på tillit och på sammanhållning. I likhet med annan kriminalitet så saknas det inte fantasi hos de kriminella i att utveckla sina metoder. Samhället måste hela tiden arbeta för att komma åt, lagföra och förebygga. De senare åren så har riksdag och regering förstärkt och vässat politiken för att bekämpa penningtvätt. 2017 så antogs en ny penningtvättslag. Polisen har tillsatt en ny samordningsfunktion. Och Finansinspektionen har fått 80 miljoner kronor i ökade resurser för att bland annat stärka banktillsynen och penningtvättsbekämpningen. Allt det här, det är bra. Listan kan göras längre. Och nu har vi alltså att behandla ett tillägg till det fjärde penningtvättsdirektivet, vilket då blir det femte penningtvättsdirektivet. När de kriminella söker nya vägar, då ska vi hindra dem. Fru talman. Direktivet som nu omsätts i en proposition är en del av en åtgärdsplan som EU-kommissionen antagit efter avslöjandena i Panama-dokumenten i april 2016. Direktivet syftar till att förbättra regelverket kring användning av nya tekniska tjänster och risker kopplade till virtuella valutor. Det är nu fler sorters företag och aktörer som ska anses vara verksamhetsutövare vilka omfattas av penningtvättslagstiftningen. Så som valutahandlare eller konsthandlare. Direktivet innebär att samarbetet mellan tillsynsmyndigheter i EU ska förbättras. Skyddet för så kallade visselblåsare stärks och det ställs högre krav på kundkännedom för att upprätta en affärsförbindelse. Det här är rimliga skärpningar och de exemplifierar väl hur regelverket ständigt behöver uppdateras. I ett avseende så vill utskottet också gå längre än regeringen och det gäller sanktionsmöjligheter.
I de fall som juridiska eller fysiska personer inte uppvisar tillräckliga uppgifter om det verkliga huvudmannaskapet så finns det idag möjlighet att utdöma vite. Men det uppstår bekymmer när vite inte är verkningsfullt eller otillräckligt som sanktion. Därför anser utskottet att regeringen bör undersöka möjligheten med ytterligare sanktioner och återkomma till riksdagen. Fru talman, till sist. För att stoppa kriminalitet så krävs ett hängivet, ett noggrant och ett uthålligt arbete. Penningtvätt är inget undantag. Nu tar vi ytterligare steg i detta. Tack! Tack så mycket. Och då går ordet till Carolina Skog, Miljöpartiet, för anförande. Tack, fru talman. Problemen med organiserad kriminalitet, gängkriminalitet, debatteras med all rätta, med full kraft i Sverige. När barn skjuter barn i Malmö på mitt älskade Möllan lämnas ingen oberörd. Det ska inte vara oberörda när sånt sker i Sverige. Känslorna ska få komma, reaktionerna måste vara kraftfulla. Men, fru talman, jag tar upp den här händelsen i en debatt om penningtvätt. Om en väldigt specifik anledning, för frågan är vad vi gör med de reaktionerna och de känslor vi får när vi läser om de hemska våldshandlingar som sker på gatorna. Riktar vi då energin mot att komma åt barnen i sig? Sätta barnen i fängelse, hårdare tag ute på gatorna? Så tror jag att vi inte hamnar helt rätt. Jag tar upp det för jag tycker att vi behöver rikta mer uppmärksamhet mot de giriga och hänsynslösa männen som står bakom dessa barn. De har lurat, dragit in barnen i kriminalitet. Inget barn får tag i en pistol eller får idén i huvudet att skjuta ett annat barn i ett vakuum. Det sker i en miljö där giriga män gör fruktansvärda saker, nästan vad som helst, för pengar. Vi måste inse att det till stor del handlar om pengar. För att de pengar som man får tag i genom kriminell verksamhet ska vara riktigt användbara så behöver de tvättas. Och därför är en av de viktigaste reaktionerna vi behöver ha från samhällets sida är just stärkta åtgärder mot penningtvätt. De hamnar sällan på kvällstidningarnas löpsedlar för att dels de tas i små steg och det handlar om administration. Det kanske låter tråkigt, men fru talman, det är oerhört viktiga åtgärder för att hålla Sverige samman och stå pall mot den organiserade brottsligheten. För den är innovativ, den är aktiv och den är internationell. Och samarbetet mellan myndigheter och mellan länder måste vara detsamma. Därför är det steg som vi tar debatterar idag, som är ett av en lång rad steg som vi har gjort och som vi kommer att göra framöver, är oerhört viktigt. Och det är viktigt att komma ihåg att det är en del av arbetet just mot den organiserade brottsligheten. Regeringen har gjort flera åtgärder tidigare och som vi har haft möjlighet att besluta riksdagen mot att stärka penningtvättsarbetet. Regeringen har också aviserat väldigt tydligt att man kommer fortsätta. En utredning aviserades väldigt nyligen. Vi stärker också i budgeten de pengar som Finansinspektionen och länsstyrelserna har för att arbeta mot penningtvätt. Jag är övertygad om Sveriges styrka när vi ska stå upp mot organiserad kriminalitet. Väldigt mycket ligger hos byråkrater, hos våra myndigheter, kommuner, länsstyrelser. Duktiga kommunala tjänstemän och statstjänstemän. De är våra främsta riddare i det här kriget som behöver föras. För där kan vi klämma åt möjligheten att göra skumma affärer och skapa pengar genom kriminalitet. Och det är det viktigaste, en av de absolut viktigaste sakerna vi behöver göra för att hålla Sverige samman i detta läge. Med detta vill jag yrka bifall till utskottets betänkande.
Tack så mycket. Och det finns inga fler talare anmälda till talarlistan. Och är därmed debatten med anledning av finansutskottets betänkande nummer 15, skärpta åtgärder mot penningtvätt och finansiering av terrorism, avslutad.